Okej, innan vi går in på den här videon lite närmare så är det bara några få detaljer som jag gärna vill ta upp med er först. Det går snabbt, okej? Kanon. För det första, åsikterna som sägs i den här videon är mina egna. För andra, ämnet i den här videon är Okej, nu när vi har det ur vägen är det dags att prata om Johnny Depp. Jag har tyckt om Johnny Depp som skådespelare i större delen av mitt liv. Jag skulle inte kalla mig för hans största fan, men han har i alla fall gjort fler fantastiska rolltolkningar än de flesta skådespelare i Hollywood idag. Mest känd kanske han är för att ha spelat piraten Jack Sparrow i Pirates of the Caribbean-filmerna. Men han har även gjort flera samarbeten med en av mina favoritregissörer Tim Burton, med vilken han har gjort filmer som Ed Wood, Sweeney Todd och såklart Edward Scissorhands. Men samtidigt så har man väl hört en hel del konstiga nyheter om honom i åren. Som att det ens var osäkert om han ens skulle dyka upp på en filminspelning, eller att hans kostnad av viner når oerhört enorma belopp. Och andra saker som är typisk föda för skvallerpressen. År 2012 så började Johnny Depp, 49 år gammal, dejta den 26-åriga skådespelerskan Amber Heard. Paret gifte sig i februari 2015, men redan i maj 2016 begärde Amber Heard skilsmässa, bara några dagar efter att Johnny Depps mamma hade gått bort. I och med detta fick Amber Heard även igenom ett besöksförbud över Johnny Depp och gick ut i pressen och påstod att han hade misshandlat henne. Hon anlände till rätten i Los Angeles med blåmärken i ansiktet och visade även upp en bild på sig själv med liknande skador. Dessa bilder spreds via pressen över hela världen. Johnny Depp och hans team gick till en liten motattack och hävdade att hon, citat, försökte säkra en tidig ekonomisk lösning genom att hävda missbruk, slutcitat. I augusti kom man i alla fall fram till en uppgörelse där bland annat Johnny Depp band sig till att betala $7 miljoner till Amber Heard och makarna kom överens om att inte kommentera deras före detta äktenskap i pressen. Skilsmässan gick igenom tidigt under 2017. Skadan var dock redan skedd, åtminstone i Johnny Depps fall. Allt detta blev en rasande vändning i hans karriär och i stort sett alla vände sig mot honom, till vilket jag återkommer lite senare. Även i svenska tidningar skrev man om beskyllningarna mot honom och det var så jag först hörde talas om allt det här. Jag tror att jag blev besviken men ärligt talat inte helt förvånad. Jag försökte nog ta det med en nypa salt, men förmodligen så hade Johnny Depps excentriska karaktärstolkningar, som han för övrigt är väldigt bra på måste jag säga, och ovanliga skådespelarvanor gett mig en bild av honom som gjorde det fullt möjligt att han verkligen skulle kunna vara en hustrumisshandlare. För att inte tala om videon som nyhetssajten TMZ släppte av honom i augusti 2016 där han går bärsärkargång genom sitt kök inför sin fru som i hemlighet spelar in honom. När han upptäcker den hemliga kameran tar han tag i den och kastar iväg den och där tar videon slut. Liksom, det där liknar någon som skulle kunna slå sin fru. När den här videon slutade tänkte man ju, men hur gick det för frugan? Hur många slag fick hon för det här? Även om man aldrig fick se Johnny Depp vara våldsam direkt mot Amber Heard i den här videon så var det här ändå något av en bekräftelse för många att Johnny Depp minsann inte var någon nice guy. Jag kan i alla fall inte minnas att det någon gång korsade min skalle att Amber Heard skulle vara skyldig till något. Media lyssnade i alla fall på Amber Heard och hennes karriär fick ett rejält uppsving efter uttalandet. Speciellt i och med MeToo-rörelsens genomfart år 2017. 2018 hade hon den kvinnliga huvudrollen som Mera i Aquaman, DC Comics mest inkomstbringande film genom tiderna. I december samma år blev hon ACLUs ambassadör för kvinnors rättigheter med fokus på könsbaserat fysiskt våld. Och samtidigt som hon blev det var hon med att skriva en artikel som blev publicerad i The Washington Post där hon återigen målade upp sig själv som ett offer för misshandel och påstod sig ha blivit misshandlad både fysiskt och psykiskt av Johnny Depp både innan och under deras äktenskap. Visserligen nämndes aldrig Johnny Depp vid namn i artikeln, men för alla som kan lägga ihop 2 och 2 var det helt uppenbart vem det var hon pratade om.
Hur gick det då för Johnny Depp? Ja, det finns nog många negativa termer som skulle kunna passa, men låt säga att det inte gick riktigt lika bra. Den brittiska tidningen The Sun gick ut och kallade honom rakt ut för hustrumisshandlare. Folk ställde sig och protesterade på hans spelningar. Hans film Alice i Spegellandet blev en enorm flopp för Disney. Han blev Razzie-nominerad för sämsta manliga skådespelare för sin roll som Jack Sparrow i den 5:e Pirates-filmen. Och det var mängder av arga Harry Potters-fans som rasade över att han fick behålla rollen som Gellert Grindelwald i den nya fantastiska Vidunder-serien. Det gick så långt att folk hotade med att bojkotta den kommande filmen Fantastiska Vidunder Grindelwalds brott om man inte ersatte Johnny Depp i rollen. Jag menar, en hustrumisshandlare i en så stor roll, det var ju helt skandalöst. Han var inte dömd för det, men många visste det. Till och med i Sverige så var många journalister oschyssta mot Johnny Depp. I Expressen skrev man att motanklagelserna mot Amber Heard var ett klassiskt försök till att skuldbelägga offret. Och på Nyheter 24 publicerades en debattartikel där man skrev att riktiga feminister litar på Amber Heard, inte på Johnny Depp. Det finns en princip som jag alltid försöker att gå efter, så gott det går. Man är oskyldig tills motsatsen har bevisats. Och under 2016 och 2019 hade vi bara några bilder och Amber Heards egna ord att lita på. Men genom hela den här tiden har det ändå funnits människor som stöttat Johnny Depp och varit på hans sida. Bland annat vittnade hans och Ambers livvakter om att de aldrig sett honom vara våldsam mot henne. Däremot påstod de att det egentligen var Amber Heard som var den aggressiva och misshandlande i deras förhållande. Men ett öppet försvarstagande som verkligen fick mig att tänka om var författaren J.K. Rowlings. Säga vad man vill om J.K. Rowling, men en detalj som känns ganska viktig i sammanhanget är att hon själv har varit offer för misshandel av sin exman. Så det faktum att hon nu öppet försvarade en man anklagad för hustrumisshandel fick mig att tänka att allt kanske inte är så svart och vitt som media vill spegla det till att vara. Och det var en viktig faktor som gjorde att jag tillsammans med en nära vän till mig gick och såg Fantastiska Vidunder och Grindelwalds brott när den kom ut på bio år 2018. Och jag tyckte den var fantastisk. Ja, det var ingen perfekt film och jag vet att det är väldigt många människor som har problem med den narrativa strukturen av den och tyckte att den var för tråkig. Jag tyckte inte att den var tråkig, jag tyckte den var jättebra. Och det bästa, hör och häpna, Johnny Depp. Jag kände inte att det var Johnny Depp som spelade Gellert Grindelwald, jag kände att det där var Gellert Grindelwald och Johnny Depp, han har det fortfarande, alltså jag kände det verkligen. I alla fall, efter det så tänkte jag inte mycket mer på Johnny Depp och Amber Heard. Fram tills förra året, då en vän till mig berättade att det nu har blivit mer och mer uppenbart att det faktiskt var Amber Heard som var misshandlaren. Jag började då kolla upp saken och har följt fallet ända sedan dess. I början av 2019 gick Johnny Depp ut med en stämningsansökan mot Amber Heard och påstod att han, genom hennes anklagelser, hade fått sparken från Pirates of the Caribbean-serien och fått en enormt stor skada på sitt rykte och sin skådespelarkarriär. Tidigare så hade flera före detta flickvänner och en exfru till Johnny Depp kommit ut i media och visat sig starkt skeptiska mot anklagelserna mot honom. Sagt att det inte passar in på den man de levt ihop med i flera år och så vidare. Däremot så började nu Amber Heard få utstå att hennes förflutna kom ikapp henne, då det visat sig att hon greps 2009 för att ha offentligt slagit sin dåvarande flickvän. Det borde inte vara så viktigt att nämna, men för tydligen skulle vi bara tillägga att både Heard och flickvännen anklagade den kvinnliga polisen som grep dem för att vara homofob. Men det har senare visat sig att denna polis faktiskt var och är öppet homosexuell. Flera fakta började nu dyka upp som talade mer emot att Amber Heard skulle ha varit ett offer. Dessutom så kom det nu fram flera mer eller mindre vidriga rykten som blivit mer och mer troliga med tiden. Till exempel att Amber Heard efter ett bråk med Johnny Depp bajsade i hans säng, att Johnny Depp nästan förlorade ett finger när Amber Heard kastade en vinflaska mot honom
och även att det, utifrån flera vittnesmål, blivit mer och mer troligt att det var Amber Heard själv som ritade dit skadan i ansiktet som år 2016 fick en domstol att åstadkomma ett besöksförbud över Johnny Depp. Om detta stämmer, vilket jag mer och mer börjar tro att det faktiskt gör, har Amber Heard i så fall manipulerat och fabricerat fram falska bevis som fått nästan en hel mediavärld att vända sig mot en ensam och, antagligen, oskyldig man. Men kanske den viktigaste faktorn som fick många människor att helt ändra uppfattning kom ut i början av 2020. Då släpptes inspelningar av samtal som Johnny haft tillsammans med Amber Heard under deras skilsmässa 2016. I dessa samtal så skriker Amber Heard ut förolämpningar mot Johnny Depp och erkänner rätt ut att hon slog honom. Johnny berättar att när hans son går i skolan så kallar klasskamraterna hans pappa för hustrumisshandlare. Amber säger till honom att ingen kommer att tro honom därför att han är en stor stark man och hon är en kvinna. Här är några citat från vad Amber sa till Johnny. Jag tänker inte säga dem på svenska utan ni får ursäkta min engelska för jag kommer att säga ordagrant vad Amber Heard sa till Johnny Depp. I'm sorry that I didn't hit you across the face in a proper slap, but I was hitting you. It was not punching you. You're going to get up on the stand, Johnny, and say, she started it? Really? Tell the world, Johnny. Tell them, Johnny Depp. I, Johnny Depp, a man, I'm a victim too of domestic violence, and see how many people believe or side with you. Liksom, det här är vad skurkar säger i filmer. Det här skulle kunna passa i en journalistisk thriller. Så här säger man inte. Men det var ändå precis det som Amber Heard sa till Johnny Depp. Och en sak till. När de här samtalen kom ut till allmänheten, då var det minsann tyst i svenska tidningar. Men det här, om något, har i alla fall fått vinden att vända lite till Johnny Depps fördel. Nu i somras medverkade både han och Amber Heard i en rättegång i London efter att Johnny Depp stämt tidningen The Sun för att ha kallat honom för hustrumisshandlare. Jag följde den här rättegången och jag kan säga, ingenting som kom fram har fått mig att tro annat än att Amber Heard ljög om anklagelserna om misshandel. Jag kan dock säga att jag inte fick den bilden enbart från media. Ta till exempel den här artikeln som Expressen tyckte var tillräckligt nyhetsvärdig för att publicera. Med rubriken Amber Heard låg, citat, naken och blödande, slutcitat, medan Depp urinerade på möbler. I denna artikel redogör man vittnesmålet från en av Amber Heards vänner och jag skojar inte, allt som detta vittnesmål går ut på är i princip Amber Heard sa till mig att Johnny gjorde så. Amber Heard sa till mig att Johnny sa det där. Amber Heard sa till mig att hon var livrädd för Johnny Depp. Och så där höll det på. De enda vittnena som tycktes hålla med Amber Heard var antingen några från hennes egna nära vänner eller från hennes familj. Och majoriteten av dessa vittnesmål gick helt ut på uppgifter som hade kommit från Amber Heard själv. Förutom Amber och hennes syster Whitney fanns det inga, mig veterligen, som påstod sig ha sett Johnny Depp vara våldsam mot Amber. Under rättegången så visade man detta foto från mars 2013 som föreställde bland annat Amber Heard helt oskadd leende mot kameran. Detta foto togs dagen efter att Johnny Depp, enligt Amber, ska ha misshandlat henne så hårt att hennes läpp spruckit och ansikte svullnat. Johnnys advokat frågade henne: håller du med om att det inte finns någon skada i ditt ansikte på den här bilden? Amber svarade: det ser ut som att min läpp är lite svullen. Alltså, applåder för Amber Heard. Ja, verkligen. Alltså, verkligen. Tack så jättemycket. Jag fattar inte hur jag kunde missa det. Nej, hon ändrade sin historia i rätten till att det måste ha varit en annan dag som Johnny slog henne. Vilket är märkligt eftersom att både hon och hennes syster tidigare varit ganska säkra på samma datum angående Johnnys misshandel av Amber i mars 2013. Vidare så visades videon som TMZ la ut i augusti 2016 upp i rätten. Då framkom det att videon som TMZ valde att visa oss
var nedklippt och inte visade väsentliga delar, som när Amber Heard riggade kameran eller när hon skrockande plockade upp den efter att Johnny stuckit iväg för att slippa bli smygfilmad. TMZ tog inte heller upp det faktum att Johnny vid den här tiden hade förlorat flera 100 miljoner dollar som hamnat i andras fickor, vilket förmodligen hade fått vem som helst att bli lite tjurig. De valde istället att helt enkelt visa upp honom som en alkoholiserande och potentiellt farlig och våldsam människa. Som sagt, allt det här har fått media att vända pennan åt ett annat håll och människor att ändra uppfattning om Johnny Depp. Men det är ändå tråkigt, tycker jag, att det ska behöva så här mycket för att visa människor mer än en del av sanningen. Jag skulle nog våga påstå att under MeToos genomfart och förmodligen fortfarande i denna dag är det i sådana här frågor vanligare att tro kvinnor först och männen därefter. Vilket har gjort att många människor har dömt på förhand, vilket i sin tur har lett till att många företag har skjutit först och ställt frågor sen. För att ta ett svenskt exempel, när programledaren Lasse Kronér blev anklagad av en tidigare praktikant på SVT för sexuellt utnyttjande, ställde SVT in allt samarbete med honom för en viss tid. Han byttes ut som programledare för Smartare än en femteklassare, produktionen av Doobidoo stoppades och inspelningen av hans nya program Bara Sport avbröts. Det dröjde ett bra tag innan man fick reda på först och främst att det inte rörde sig om några sexuella utnyttjanden eller trakasserier, men även att den relation som Kronér hade haft med den här kvinnan började först efter det att hon hade slutat som praktikant på SVT. Information som media först inte tyckte var nödvändigt att publicera. Och det är det här spelet som media och människor i samhället spelar. För om jag ska ge ett litet annorlunda perspektiv på det hela, vad hade hänt om rollerna hade varit ombytta? Om det varit Johnny som sagt till Amber att han slog henne och att ingen skulle tro henne därför att hon var kvinna. Om det istället var Amber som nästan hade förlorat ett finger för att Johnny hade slängt en vinflaska på henne. Vad tror ni hade hänt då? Jo, jag kan ju ge min gissning på vad som hade hänt. Okej, Hollywood och många företag i och utanför Hollywood hade fördömt Johnny Depp, brutit alla band till honom och smulat sönder hans karriär till atomer. Det är vad jag tror hade hänt. Och hur gick det för Amber Heard? Ja, hon är fortfarande ett språkrör för kvinnors rättigheter och hon står fortfarande med på rollistan i den kommande Aquaman 2 och nu i år var hon med i en reklamserie för L'Oréal Paris som ville framhäva kvinnor inom film och, jag citerar, inre skönhet. Jag är egentligen en som, i de flesta fall, är mer för förlåtelse och förbättring än vad jag är för bestraffning, men problemet är i det här fallet att Amber Heard verkar inte vilja ha någon förlåtelse. Hon står fortfarande fast vid att Johnny Depp var ett misshandlande monster och har inte ens bett om ursäkt för de hårda kommentarer, hånen och all den misshandel som hon bevisligen har riktat mot honom. Det, och nu kommer jag bli lite kontroversiell här, men det får i alla fall mig att känna mer sympati för brottslingar som, hur de än gör det, faktiskt ber om ursäkt och accepterar sitt misstag än folk som bara nonchalerar det och inte får några rättsliga efterföljder för det. Nu är inte Amber Heard dömd för någonting än, men Johnny Depps stämning mot henne har gått vidare och förväntas gå av stapeln nästa år, och hur det går, det får bara framtiden utvisa. Men just nu verkar det ändå som att Johnny Depp är på väg tillbaka. En hashtag som flödat en hel del på sistone ute på sociala medier är hashtag Justice for Johnny Depp. Och jag har i denna video velat ge mitt intryck av saken. Men om det är någonting jag vill att ni som tittar nu tar med er från den här videon så är det detta. Var källkritiska. Väldigt många nyheter kan, oavsett om man finner dem som bra eller dåliga, ha en alternativ sanning liggandes bakom som inte ens blir omnämnd i artikeln eller inlägget som vad det än är som ni läser. Jag kan faktiskt tycka att det är riktigt tragiskt när vissa journalister som har kommit så långt i sina karriärer att de faktiskt får betalt för att skriva och sprida nyheter ibland kan bortse helt från andra kristallklara fakta
bara för att sälja en story eller få igenom sin politiska agenda. Det kan vara svårt för oss att veta där och då när vi läser nyheten vad som är rätt och fel, men ha det i åtanke i alla fall. Väldigt mycket kan vara vinklat. Till och med, om jag ska vara ärlig, den här videon som ni tittar på nu är på sätt och vis vinklad. Den är dock inte lika menad att vara kritisk mot Amber Heard som den är att vara ett försvarstagande av Johnny Depp som har fått utstå mycket skit för lögner från sin exfru, antaganden och grova verklighetsvinklingar från media och misstro från resten av världen. Och jag önskar att det inte behövde vara så. Jag menar det. Jag vill inte kalla någon för lögnare. #MeToo och Believe All Women har utan minsta tvivel gjort livet och arbetet mycket bättre för flera människor, både män och kvinnor, världen över. Men det är också viktigt att veta att med allting gott så kommer det alltid en mörk baksida. Jag tror inte att varken Johnny Depp eller Amber Heard är perfekta människor, därför att ingen är perfekt. Men med tanke på de bevis som hittills har kommit fram så känner jag mig mycket mer berättigad att tro på mannen än på kvinnan i just det här fallet. Men ja, det är också oerhört viktigt att komma ihåg, som jag sa tidigare, att vi inte har hela sanningen framlagd ännu. Även om vi har mångdubbla gånger fler faktauppgifter utlagda för oss nu än under år 2016, vi var inte där. Vi kan inte med 100% säkerhet säga vad exakt det var som hände. Jag kan bara hoppas och be för att vi får en kristallklar sanning och rättvisa någon gång i framtiden. Hur som helst, Johnny Depp. Det här är mitt sätt att be om ursäkt för alla de antaganden jag gjorde från media förr i tiden. Jag kan inte ens ana hur det känns. I alla fall, det här var en annorlunda video. Kommentera gärna vad ni tycker om fallet kring Johnny Depp och Amber Heard. Det finns så mycket mer fakta och intressanta teorier om allt det här som jag inte har hunnit ta upp i den här videon. Om jag får någon bra respons från det och känner för det så kanske jag gör någon uppföljare till det här i framtiden, men just nu vill jag nog gärna gå tillbaka och bara sjunga och spela på min kanal här. Men tack till alla er som har tittat. Ha en bra dag.